Jobbar du i grundskolan? Ja, du hittar helt rätt. Digitala lektioner är en fri, öppen lärresurs från Internetstiftelsen som vi har tagit fram för att hjälpa dig i arbetet med att undervisa kring digital kompetens. Här finns det lektioner som du kan använda direkt i din undervisning eller som inspiration för att lägga upp din undervisning. Allt material bygger på läroplanen och det kan användas direkt tillsammans med eleverna i klassrummet eller om de arbetar på distans. Digitala lektioner är en satsning från Internetstiftelsen. Vi är en allmännyttig, affärsdriven, oberoende organisation. Allt material är framtaget av lärare. Och för att göra det enklare för dig har vi delat upp materialet i 5 ämnesområden. Som består av olika lektionspaket som belyser olika aspekter av digital kompetens. Allt för att det ska vara lätt för dig att ta dig an undervisningen med digital kompetens. Du får fritt sprida, kopiera, bearbeta innehållet så länge du berättar att det kommer från digitala lektioner. Och alla lektioner kan du sprida via Microsoft Teams, Google Classroom. Du kan ladda ner dem som PDF eller ladda ner dem i din Google Drive. Men du kan också använda lektionerna precis som de är via projektorn, rakt in i ditt klassrum. Du, skriv upp dig för vårt nyhetsbrev så missar du inga nyheter. En gång i månaden skickar vi ut nyheter om relevanta lektioner, viktig fortbildning och annat skoj bara för dig. Skriv upp dig!